Jag heter Jonas Malmberg och jag är årets ROS-stipendiat. Jag är född och uppvuxen i Linköping och har flyttat runt lite. Men jag är väl framförallt utbildad på Bergens kunst- och designhögskola i 2012-15. Där tog jag min kandidat. Och sen så har jag utbildat mig på masterprogrammet på Umeå konsthögskola. Så det blev jag klar 2017. Och nu menar jag är jag bosatt i Malmö. Vi är i Malmö för att träffa årets mottagare av Fredrik Roos stipendium, Jonas Malmberg. Stipendiet delas ut vart år till en konstnär som tar risker, är högst 35 år, kommer från Norden och arbetar med maleri eller skulptur. Jag ältar i evighet, eller ältar, men jag tänker på det hela tiden, så att det är så här svårt att släppa saker. Och så jobbar jag parallellt hela tiden med saker. Jag jobbar ju med målerierna när jag är här. Och sen går jag kanske hem och så sitter jag i datorn och jobbar med mina collage. Collagen håller jag ju på med till och från hela tiden. Det är väl istället för att se på Netflix kanske eller spela spel. Det gör jag också. Men du vet, de finns där hela tiden. Och jag bygger dem under en väldigt lång period. Det har väl lite att göra med att jag litar... Jag har väldigt svårt att se att jag är någon originell tänkare på något vis. Tänk varje gång att man... Det är inte så kul att göra samma målning varje gång. Jag försöker verkligen. Men det är som att det har blivit det. Som att, du vet... Det blir bara mörkare och mörkare längre jag håller på. Och till slut så känns det rätt. Och så har jag insett nu så här... Att det finns någonting där som just nu känns väldigt viktigt. Eller... Det är någonting i det här dunklet som känns... Tryckt kanske. Alltså, det är klart. Jo, men jag är jätteintresserad av måleri. Alla mina, de flesta böckerna som är ju måleri. Men jag tycker inte att jag är målare. Jag vet inte. Självförnekelse. Men det kanske är också för att jag tänker så här att jag i så fall kanske borde diskutera mer alltså måleri. I mina målningar på något vis, att jag borde knyta an eller ha en åsikt om det. Det har jag inte, det är bara ett medel, det är typ det här jag kan. Jag bara jobbar på. Jag försökte göra lite andra grejer också, men det är ju sån jäkla uppförsbacke, för att det blir inte rätt. Men det här är liksom mer som ett medel för att liksom nå fram till en känsla jag inte kommer åt om jag inte målar. Och ibland så här knoppar det av sig att man gör en skulptur eller... teckningar. De digitala collagen har kvaliteter som ibland är intressantare än målningen. Men det vet jag ju inte förrän jag har gjort målningen också. Då kan man ägna en massa tid åt att göra en målning. Och syns som att den här var ju inte dubb bra. Men den här förlagan jag gjorde för flera månader sedan, den håller ju. Man måste ju förtjäna sina medmänniskors respekt kanske, eller deras intresse för vad man jobbar med. Och då har det alltid varit viktigt för mig att jag tar mitt eget arbete på allvar. För då tänker jag att jag också bjuder in för betraktaren att ta mitt eget arbete på allvar. Och att jag lämnar en frihet eller utrymme att man får tänka själv. Jag har själv aldrig tyckt om att bli skriven på näsan när jag går och ser någonting eller läser en bok. Eller. Jag gillar inte megafoner. Så att, men jag gillar nyanser, jag gillar gråskalor. Det kanske är uppenbart. Och jag tror att det syns kanske i det jag jobbar med. Någon form av ambivalens. Förhållandet till naturen är ju väldigt dubbelt i mina målningar. För det är ju bara konstruktioner på något vis. Det är ju en idé av naturen som jag nämnde. Jag blandar ju träd jag fotograferat av själv och målade träd. De står bredvid varandra. Det finns ju
Det är väl lite av en, kanske tyvärr på många sätt negativt också, europeisk specialitet att kontrollera och skapa sin omvärld. Och det europeiska idéarvet på gott och ont är ju någonting jag är väldigt intresserad av. Just den här romantiseringen av djur och natur, att det ska finnas andliga aspekter, men vi är ju ändå inne och petar i det hela tiden och gärna säger hur saker och ting skapar den samtidigt. Men den här, om man säger, den är...